Så vad tycker du om DreamHack i år? Ja, det var väl okej. Okay. Jämförelsevis med tidigare år, det var det för? Nej, jag har faktiskt inte varit där för. Första året och du tycker det är okej? Okay. Ja, alltså jag hade förväntat mig då lite mer. Och å andra sidan så är det ju kanske större på vintern då. Jag vet ju ingenting om sånt här. Vad är helvete det vi står jämte för något? Det är ju servrarna då. Eller då som ser... DreamHack-servrar som ser till så att alla får nät här ute. Så det här är ett nät liksom? Nej, jag vet inte riktigt. Alltså, så mycket vet jag inte riktigt vad det är. Men det är alltså ett stort fett band som spelar i andra änden av lokalen här. Och du står och tittar in på nätverksserverna. Vad sa du? Jag har sett dem redan. Men är det mer intressant med nätverksserveren med hårdrock? Ja, det tycker jag. Den här hårdrocken tyckte inte jag var så bra. Gå runt och kollar vad andra spelar och sånt. Ja, är det några favoritspel då? Nej, jag vet inte inga spel. Gillar du att spela? Ja, CS typ. Stå i kramrutan. Det är det roligaste som finns. Träffa nytt folk och sånt. Stämningen. Jag är här som dagsperson och träffar folk och sånt. Och du bara här över dagen alltså? Jag vet inte, jag kanske ska sova över. Fast jag bara dagspass. Du är inte här och spelar själv liksom, utan du bara hänger liksom? Nej, så svettar jag inte så jag spelar. Ja, om man sitter på DreamHack och spelar, då svettas man som fan. Så du åker hit från Göteborg för att hänga en dag liksom? Ja, men vi ska ju sova över kanske. Men vi hade inget bättre för oss, sommarlov och så. Men om det är hårdrockskonserter och sånt här, gillar du det då? Ja, nej, inte direkt. Vad är det du gillar här? Alla svettiga gamers, de är så underbara. Du gillar inte spel, men du gillar svettiga gamers. Ja, det är väl det. Hej Filip! Hej! Vad gör ni här? Vi syns och har vår Airsoft. Eran Airsoft? Alltså, vad marknadsför ni sen som då? Counter-Strike IRL. Counter-Strike IRL? Alltså, ja. Vilken karta har ni byggt? Vi har inte byggt någon specifik karta, men det vore coolt. Men vi har bara byggt med typ väggar och skit. Här står jag med en av deltagarna på det här trevliga lilla CS IRL. Och vad har du spelat här idag? Terrorist. Vann ni? Vi vinner inte, vi äger. Mitt riktiga namn är Henrik Walter. Och det är vi som har SWAT Airsoft Live från UNF då. Det handlar om att man skickar en insatsstyrka som kallas för SWAT. 5-4 pers som ska rädda en gissla då. Och då har vi ett skådespel på ungefär 4 terrorister. Och jag är en av de terroristerna som håller gisslan. Det är en ganska svår uppgift. Det är många spelare som mest är CS-nördar om man säger så och vill skjuta typ. Men det är ju inte riktigt det en insatsstyrka handlar om, utan det handlar om att ha gisslan så säkert som möjligt. Få ner terroristerna, övermanna och sådana grejer. Pratade med Athena här tidigare. Han var lite sugen på att komma. Kör ni en specialgångång och ta honom om han kommer? Ja, jag har ju kollat lite på Athena streams. Jag vet vem det är också. Men han kan få upp Swifty och Sodapopen allihopa, så kan vi ju ge honom några blåmärken om man säger så. Jag är här för att kolla på när pro-spelarna spelar. Vem är favoriterna? Jag vet inte riktigt. Jag har inte så bra koll på det. Spelar du någonting själv? Ja, livet. Du spelar livet. Vinner du då? Ja, alltså det är bra grafik, men det är kasshandling. Och tutorialen är så lång, det är typ 18 år. 18 års tutorial alltså. Är du färdig med den snart då? Ja, om ett år. Får du riktig XP när du går igång då? Ja, för fan. Då blir jag en riktig warrior. Det är warrior du ska bli alltså. Prestige, klass eller så, satsar du på något sånt? Jag vet inte riktigt. Mest typ peasant eller något sånt. Peasant warrior. Det låter awesome alltså. Skateboarden då? Ja, skateboard då. Jag ska försöka bli proffs. Kan du några tricks? Ja, för fan. Ja, det är nice. Så, du är här och väntar på att få någonting signerat av Athena, stämmer det? Yes. Vad är det som är så bra med Athena? Jag vet inte, jag tycker han är awesome. Jag gillar hans videos och han är bara grym. Han är rätt trevlig egentligen alltså, det ser man inte i hans video. Har du tänkt på det någon gång? Jag har inte träffat han face to face än, det här är första gången. Så. Förväntar du liksom att han säger att han är bäst, eller förväntar du dig att han är en snäll kille? Jag förväntar mig att han är ganska blyg. Han borde vara blyg. Eller så säger han att han är bäst. Jag vet det. Vi får se.
Let's own some scrubs. The games, it's all about the games. We're gonna own some noobs. Jag är med UNF och Airsoft Live, eller Sober Event, och kör Airsoft Live. Ja, vi var ner och pratade lite med dem innan. De såg ganska arga ut, de här terroristerna. Hur kändes det? Ja, jag var i Island, så det var ju... Jag fick ganska mycket skäll och pisk. Skäll och pisk, blåmärken? Ja, det har jag några faktiskt. Var det meningen liksom, eller blev det så av misstag? Av misstag, och polisen är ganska hårdhänta när de tar ut mig också. Hur är det här på DreamHack och vara crew? Du, det är helt fantastiskt. Jag har jobbat i 10 event någonting nu, tror jag, ungefär. Klimatet, känslan, personerna, det är ju det som gör att man orkar. Alla dumheter man hittar på, alla jävelskap som finns bakom kulisserna. Megafonen används mest för att jaga rökare och se till att de kommer ner till vår rökruta. Men det får man ju försöka förklara för dem, att rökrutan är också en kul ställe att vara på. We're really enjoying it. It was our first time actually, and just everything about it, meeting like well-known names within the gaming world, playing games with people here, just everything really. Meeting streamers is the most exciting thing, I think. Especially to see how they interact with the fans, it's really exciting. But it's quite a lot of other things as well, like the music. It's not all my type of my cup of tea, but whatever, you know, it's fine. And the sheer amount of players that are here is just like overwhelming. It's pretty cool. Where are you from, by the way? England. I'm from Stockholm. So quite some travel to get here, though. So what made you come? What was the selling number, so to speak? Well, I think personally, at least, or probably both of us, wanted to come in the past as well, but there would be different reasons why we couldn't. Maybe economy, maybe we were traveling somewhere else during that time. So this time was the first time when we could both afford it, and the timing was perfect. So it was no question, really. Hur är det att jobba här på DreamHack? Otroligt kul. Det är riktigt, riktigt roligt. Det är mycket, mycket människor som man får träffa som man nog aldrig hade stött på innan. Men det är liksom, att jobba i crew är nog det bästa jag gjort någonsin här. Alltså. Det är mitt andra event nu och alla är otroligt trevliga. Alla är liksom så här, det är som en stor familj typ. Alla känner alla, alla är liksom glada och lyckliga alltid typ. Varifrån kommer du? Helsingborg. Så du åker hit från Helsingborg för att få vara med och jobba liksom? Ja, i princip. Och det är fett värt, det är det. Hinner du se Jönköping någonting när du är här? Tyvärr inte, men det är också för att jag inte tar mig tid till det. Jag gillar liksom att bara hänga runt här. Liksom. Simon, är du härifrån Jönköping eller är du tillrest? Yes, tillrest. Sandviken. Sandviken, hur många mil är det? 50. 50 mil bara för att komma hit. Är det värt det? Såklart. Har du varit här hela tiden eller har du gameat några tävlingar eller vad har du gjort? Nej, jag bara spelar här bara. Vad är grejen med DreamHack liksom? Vad är det häftiga liksom? Ha skoj. Så är det hårdrockkonsert eller gaming som gäller för dig? Gaming. Någon har tagit din dator alltså? Ja. Yep. Så då får du sitta här och softa liksom? Ja. Det är lugnt. Det kan behövas en paus ibland, eller? Ja. Du då? Ja, jag var chaufför så jag väntar på att det ska hända någonting. Chaufför ifrån? Östersund. Det är väl 100 mil nästan, va? Ja, 84. Det är 84. Och du kör alltså hit folk och hänger tills de vill åka hem igen? Ja, det är väl några av de här på den här raden då. Ja, vi var ett helt gäng som åkte upp ifrån Östersund så åker vi ner hit. Och du var den som drog den korta strickan då, så att du fick köra hela vägen. Ja, precis. Vi fick faktiskt inte plats en bil, så att jag fick ta den andra slotten. Men du får i alla fall spela. Du fick bara köra, eller? Ja, jag fick ju det där erbjudandet om att få ett gratis inträde av en kompis. Och det har varit kul att titta runt och vara med i lite tävlingar och vinna t-shirtar och sånt. Men det har inte riktigt hänt så jättemycket, känner man. Men ni är ju lite på liksom, lyxläktaren här på DreamHack i den här bedrivningen. Det är rätt lugnt och skönt liksom, jämfört med de andra ställena. Otroligt. Man har varit ner på D och E och det är ju kaos där nere, känns det som jämförelse.
Ja, alltså jag satt ju i C-hallen förra året så att det här är betydligt mycket bättre. Så det är faktiskt inte så farligt som jag hade förväntat mig att det skulle vara. Utan jag kommer att sitta här nästa gång också om jag åker hit igen. Är det populärt att sitta här eller är det de sista biljetterna som går hit eller första? Nej, det vet jag faktiskt inte. Jag skyndade mig att köpa så fort. Eller jag såg att de släppte dem så köpte jag den här. Om någon kommer nästa år och frågar dig, kan du köra oss till DreamHack nästa år igen? Gör du det då? Ja, det får jag nog göra ändå. Det kommer bli jättebra ändå, tror jag.